Hej och välkommen till Radio Södra Stations nyhetssändning. Mitt namn är Jonas Nilsson. På måndagen den 2 mars klockan 19-20 gästas vi i studion av ingen mindre än den flitiga föreläsaren Torkel Sköld som kommer att prata om personligt ledarskap. Vad detta innebär vet inte jag riktigt, men jag antar att för mig personligen så skulle det innebära att jag ska säga ja till glada saker som till exempel popcorn och nej till saker som gör mig lite mer nedstämd, som till exempel blodkorv. Av anledning av Torkels gästande så tror jag att både Martin och jag får tillägga något bättre professionell approach. Det är därför jag övar så flitigt redan nu genom att gå omkring i kostym, vit skjorta och slips. Ursäkta. Ja. Det var min chef Martin som tycker att jag pratar alldeles för mycket dynga, men det är ju faktiskt min uppgift som radiopratare. Han bad mig även slänga till en liten väderprognos. Det är ganska möjligt. På återseende, på återhörande kanske man ska säga, på Radio Södra Station måndagen den 2 mars klockan 19. Jag heter Jonas Nilsson. Tack för mig.